För bara en liten stund sedan så kom uppgifterna ifrån partiet om att Fridback säger upp sig ifrån SDs partikansli. Eh, Alexander Fridback har ju varit i blåsväder under de senaste veckorna och bland annat då har det handlat om hans pseudonym Egor Putilov och fastighetsaffärer som han uppges ha gjort med en rysk affärsman. Eh, Alexander Fridback säger själv i ett pressmeddelande att han kallar det för en kampanj emot honom och att hans ryska ursprung ligger bakom den här kritiken. I det här pressmeddelandet så nämns det då ingenting om de anklagelser som har riktats mot tjänstemannen den senaste tiden. Bland annat så framkom det ju igår att Migrationsverket, där Friedbach då tidigare har arbetat, nu ska granska alla asylärenden som han har handlagt under sin tid där. Och Efter att då nya uppgifter uppdagats igår så har han beskrivits som en potentiell säkerhetsrisk av fler experter för då Ekot som rapporterade om detta igår. Och bland annat då den här fastighetsaffären som vi har berättat om. Det handlar om en mystisk fastighetsaffär med en rysk affärsman för två år sedan där feedback då genom köp och snabb vidareförsäljning ska ha tjänat 6 miljoner kronor. Och Det var ju för några veckor sedan då när den här historien uppdagade sig, tidningen Aftonbladet skrev om Alexander Fridback som då var samma person som den pseudonym som han använt sig av, Egor Putilov som arbetat för flera svenska redaktioner rent journalistiskt. och Alexander Fridback erkände den här pseudonymen och han berättade att han använt sig av den ur säkerhetssynpunkt och han bland annat tidigare då ska ha arbetat med utrikesjournalistik och varit på plats i flera länder där han sagt sig inte vilja använda sitt eget namn. Men det har också kommit upp andra pseudonymer som Alexander Fridback då inte vill kännas vid och där då bland annat fört debatt på olika mediasidor här i Sverige.